Ja, de första frågorna man har när man har blivit gravid, det brukar handla om vad som har hänt de här veckorna innan man fick beskedet. Kanske om man har varit på fest, man kan ha druckit vin, man kan ha varit sjuk och ätit läkemedel. Man kanske har varit med om en röntgen eller någonting som har oroat en. Sen är det ju en del som funderar över vad man gör till vardags, till exempel gymnastik som man deltar i, man rider eller man tränar hårt, om det kanske är skadligt för barnet. En del kvinnor är ju lite äldre när de skaffar barn och då blir det också fråga om fosterdiagnostik och de frågorna kommer ju upp väldigt tidigt. Så att ofta vid första besöket på mödravården så börjar man diskutera om det ska göras någon typ av undersökningar på det väntade barnet. Och det är väldigt vanligt att man i början av graviditeten är både trött och illamående. Det är ju det som är tecken på att man är gravid och kroppens sätt att tala om för dig att det är dags att lugna ner sig. Man ska leva lite lugnare än vad man kanske tidigare har gjort. Och för de allra flesta så har det gått över redan vid vecka 12. Ett fåtal fortsätter att må dåligt efteråt, men många känner sig ordentligt piggare när de första 3 månaderna har gått. Ja, de här 3 olika faserna, man delar ju in graviditeten i 3 trimestrar. Och den första är ju då under den tiden som man inte kan se att det finns någon graviditet. Det första som händer är ju att brösten växer, blir lite större. Det stora är ju att barnet utvecklar sig från att vara bara ett fåtal små celler till att faktiskt bli ett foster som har allt ifrån hjärta till början till hjärna och tarmar. Allting sker där de här första 12 veckorna. Då är hela fostret färdigt egentligen. Det ska ske en väldig massa utveckling förstås. I den andra trimestern, det är då som mamman börjar uppleva att hon är gravid. Det är där fosterrörelserna kommer och det är många som upplever att nu är det en graviditet. Att man tänker inte så mycket på barnet som att man är gravid. Så mycket är att det växer, man börjar bli lite tjockare, man får byta kläder, man börjar bli lite tröttare igen mot slutet av den där första trimestern. Att man känner av att det börjar växa här. Det bildas mera blod. Man behöver mycket mera blod och då sjunker blodvärdet lite grann så att en del behöver börja äta järntabletter. Och den sista trimestern, det är då den här stora graviditeten kommer när man blir tjock ordentligt och får en stor mage. Det börjar bli tungt. Man kan få lite graviditetskrämpor. Så där fostret lägger på sig väldigt mycket fett, det är då den blir den här runda bebisen. Så att sista delen av graviditeten, då börjar kvinnan att se fram emot att de ska bli förälder och både hon och hennes partner börjar tänka familj mer än bara graviditet och förlossning förstås. Vad det gäller kosten under graviditeten så är det ju viktigt att tänka på att för det första att man äter inte för två utan det räcker med att äta för en. Man får äta lite oftare. Och under valda delar av graviditeten så är det svårt att äta mycket. När man är tidig graviditet så mår man illa ofta och behöver äta små mängder ofta för att undvika just illamåendet. Och senare under graviditeten så är ju magsäcken är så pass nära barnet att det kan bli trångt och då gör det per automatik att man äter lite mindre. Sen varierar det vad man ska äta, exakt vilka födoämnen som inte är lämpliga. Så det bästa är faktiskt att gå in på Livsmedelsverkets hemsida. De flesta mödravårdscentraler delar ut broschyrer om det här så att man får klart och tydligt reda på vad det är som gäller just nu eftersom det här är saker som ändrar sig. Det är ju ändå rådgivning. Så ska man säga någonting kortfattat så är det väl att det sunda förnuftet kan nog leda de allra flesta en lång bit på väg vad det gäller vad man ska äta under graviditeten. Det finns ju vissa fysiska förändringar som kommer med graviditet och den första som blir synlig för de flesta det är att brösten blir lite större, växer till och börjar förbereda sig för att man ska kunna amma. Det ska bli en ökad blodmängd som gör att man behöver äta lite annorlunda. Det kan också göra att man får lite tyngre med andningen, man känner sig flåsig, känns som man har dålig kondition. En del får mer svullna ben, man kan få åderbråck som man aldrig haft förut. Också de här hudförändringarna som en del får. Det är inte så mycket man kan göra åt det, utan det är som sagt, man kan träna, motionera, man kan använda stödstrumpor och man kan tänka på att man faktiskt är gravid, att det är dags att vila lite grann. Så man ska inte leva sitt liv i högsta tänkbara tempo, utan lite tid för att lägga upp benen är bra att planera in, framför allt i slutet av graviditeten. Profylax är någonting som har funnits av och till under väldigt många år och som har fått ett uppsving nu sista tiden. Det handlar om att lära sig att andas och att slappna av och man kan använda det till exempel när man ska föda barn. Det går ju också att använda profylax i många andra tillfällen. Det är många som tycker att de har stor glädje av att använda profylax och då är det viktigt att man lär sig att träna profylaxet tillsammans med sin partner, den som man ska ha med sig under förlossningen. Och det kan vara till en stor hjälp just när man ska föda, att kunna slappna av och att inte spjärna emot utan att faktiskt ha någonting, ett verktyg som inte påverkar förlossningen på något sätt utan bara hjälper en att fokusera på rätt saker.
Så bästa sättet att förbereda sig, det är egentligen att fundera lite grann på hur det här ska bli, att bli en förälder, att få en bebis i sitt hus. Att fundera över vad jag behöver för hjälp när det är dags för mig att föda. Det finns någonting jag är rädd för, någonting jag vill att min partner ska göra, någonting som jag tror att personalen kan hjälpa oss med. Så kan man fundera över de sakerna och komma fram till om det finns något speciellt som känns extra läskigt. Och då kan man be sin barnmorska att få hjälp hur man ska hantera de här sakerna. Så det finns hjälp att få. Man behöver inte klara av allting själv. Men kroppen kan föda barn, så den saken behöver man i alla fall inte lära sig. Det är många som undrar hur man ska veta att det här är förlossning som börjar. Vad det är som är skillnad mellan förvärkar och förlossningsvärkar. Då kan man säga att den stora skillnaden är att en förlossningsvärk, den gör ordentligt ont. Det är sådär så att de allra flesta tänker att oj, det här var ju, liksom, det var ju smärtsamt. Om vattnet går så brukar det också bli uppenbart att det rinner hela tiden. Fostervatten kommer inte bara en gång utan det kommer små skjutsar hela tiden. Och ibland är det som det på tv att det är fostervatten överallt. Men de allra flesta gånger så sipprar det bara vatten. Men vad det gäller verkarna så är det är smärtan som talar om att nu är det dags. Och det här har naturen tänkt på så man vet när förlossningen börjar. När det är dags att föda så är det många som funderar över det här med smärtlindring. Och då finns det ju en uppsjö av olika metoder som kan hjälpa. De vanliga det är då de icke-medicinska som många börjar med hemma. Som är dusch, bad, massage, värme som kan hjälpa. Och sen när det börjar göra det mer ont så är det många som känner att man kanske behöver mer smärtlindring. Och då så kan man få till exempel lustgas, ryggbedövning. Det finns flera olika varianter. Det som är viktigt att komma ihåg det är ju att det här är ju det som vi jobbar med. Och man behöver som förälder inte kunna alla de här metoderna utan vi kommer att hjälpa till och ge råd om vad som kan vara lämpligt för dig just när du är i det här stadiet. Så det är bara att tala om att nu behöver jag hjälp med smärtlindringen så kommer ni att få den råd som är bra för er just vid det tillfället. Det är många som funderar över vad som kommer efter barnet är fött, det här med amning till exempel. Och då är det ju så att amningen har man ändå lite tid med. Förlossningen kan man ju inte styra över när den kommer och man kan ju inte heller förbereda sig på att kunna amma. Man kan förstås läsa och gå på de utbildningar som mödravårdscentralen ger. Sen är det så att det är barnet som visar det här med amningen. Den kommer att visa vägen till amning. Och för de allra flesta så går det att få igång amningen. Även om den inte funkar på en gång det första den gör så småningom så kommer en tid när barnet förstår hur den ska göra. Och det finns hjälp att få även här. Det finns på sjukhuset kan man få hjälp av amningsmottagningar. Och barnavårdscentralerna är förstås experter på det här med mat och matproblem. Så att amningen är, det känns kanske som någonting som är stort att lära sig. Men det kommer man att kunna och det är ett samarbete mellan mor och barn. Det viktiga med amning det är ju att det är någonting som är unikt förpackat för just det här barnet. Det är mor och barn hör ihop som en enhet och den mjölk som jag kan erbjuda det är det som är mest naturligt för mitt barn att äta. Om det fungerar så är det förstås det allra bästa. Den är rätt tempererad, den ger skydd mot vissa infektioner. Den gör att barnet får lagom mängd och rätt näringssammansättning. Så att den är liksom, det är det naturliga valet att ge barnet mjölk från mamman. Om amningen inte fungerar så är det viktigt att man får hjälp av rätt personer som kan tala om hur man ska göra. Man ska inte börja laborera med mjölkersättningar utan att få hjälp med när det ska ges och på vilka premisser man behöver ge det. Förstås om amningen inte fungerar så måste ju barnet få mat. Och då tycker jag att det är bra att man pratar med en barnmorska på BB eller någon på barnavårdscentralen som kan hjälpa och tala om hur man ska ge. Men det är ett alternativ förstås om amningen inte fungerar. Det är dock ingenting som man behöver köpa hem redan när man är gravid utan för de allra flesta så fungerar det här med maten. Man rekommenderar mammor att amma helt och hållet upp till 6 månader om det går. Och sen att man gärna fortsätter att delamma som det heter ända upp till 2 år. Men det första månaden är ju absolut viktigast och då brukar man säga att om man kan helamma upp till 1/2 år så är det väldigt bra för barnet.